Här är två teckningar till. Tack. Ska vi kolla hur de ser ut? Ja, ska vi göra? De ska plåtas på samma sätt som de andra. Det ska bara vara... Alltså det är bara en och en då. De här så, och så är det en under där. Ja. Så det är inga lag på dem eller någonting. Nej. Ja, men det är bra. De är jättefina. Och så ser du att det är, du ser vilket håll de ska vara på sådär. Mm. De här var lite vassare faktiskt än det. Tycker du? Ja, det här känns som det är några av dem bättre tycker jag. Okej. Mm. Bra. Helt klart. Jag träffar Astrid Svangren mitt i färdigställandet av utställningen på Nordiska Akvarellmuseet. Hon är hos fotografen för att ta bilder till katalogen. Katalogarbetet och vår intervju stjäl tid och koncentration från den verkliga uppgiften. Måleriet. Astrid hyr ateljé i ett av Malmös bullriga industriområden. Men egentligen är Berlin mer hemma. Vi pratar om flickor, identitet och Sofia Coppolas filmer. Det handlar ju om flickor på något sätt, bilderna. Så efter man kommit in i puberteten och sen kommer ett annat tillstånd eller ett annat skede när man liksom mer intellektuellt formas eller och det kanske just det i den tiden på något sätt det här när man blir liksom människa på något sätt eller man ska säga det är fel att säga kvinna också utan liksom att när man blir människa på något sätt man blir sin egen liksom. Det handlar mycket om att bli sedd också. Alltså att tolkas hur man... Att vara människa på något sätt. Liksom att, därför är det mycket med kläderna till exempel. Man kan olika roller. Att man liksom iklär sig olika skepnader och får olika status eller olika identitet och sådär. Också man kan förklä sig. Både för sin egen skull och kanske också vad samhället eller andra förväntar sig av sen. Och man kanske också har för typiskt... Som är typiskt kvinnligt att klä sig eller... Sen kan det också vara en... Som jag själv är ju väldigt intresserad av kläder och kanske har varit det ännu mer förut. Att det också kan vara så här lyckotillstånd nästan med kläder. Att det blir som en dröm liksom här med kläderna. Och jag var ju helt... Jag kommer ihåg när jag bodde i Stockholm när jag var så här 18 kanske någonting. Så bodde jag ett tag på ett studenthem då i Solna. Så åkte jag inte så mycket pengar. Så åkte jag in till centralstationen varje enda kväll. Och stod på Pressbyrån där och kollade alla modetidningar. I timmar liksom. Det var höjdpunkten. Följde alla de här kläderna, alla här, den här vackra världen liksom. Så det är väl något lockande med det där också. Flickor frusna i ett ögonblick. I kläder och frisyrer från en annan tid än vår. En sorts drömtillstånd och världar som inte finns på riktigt. Ibland vet jag inte själv vem jag är, säger Astrid. Det är säkert, säger hon när jag ser frågande ut. Trots man och barn och en konstkarriär på väg uppåt. Vem är jag? Är den centrala frågan under adolescensen. Den ganska smärtsamma perioden mellan barn och vuxen. Vem är jag i relation till mig själv och andra? Det är i den perioden Astrids flickor befinner sig. Flickor får inte så mycket plats. Liksom. Det här är just mer än... Det är en ganska stereotyp bild av flickor, just hur de ska vara och det här med att visen är bara kvinna eller flickan ska bara bli en vacker kvinna och menar sexuell var så ser det inte så mycket mer liksom. Eller också kanske också att man liksom förbiser flickors lek på något sätt också. Man tar inte det på allvar på
Att det finns liksom inget utrymme för dem på något sätt. Att vältra sig i rosa fluff och leka prinsessa är inget vi uppmuntrar ens de små flickorna. Och visst klingar pojkflicka bättre och rejälare än att bara vara flickig. Vilka är de här flickorna och vad vill de? Måste de vilja något? Ansiktslösa och inåtvända fyller de papper efter papper i lager på lager. Att hennes bilder ibland kallas flickrumskonst tycker Astrid känns nedvärderande. Det blir som en rosa gegga och det handlar om så mycket mer än så. Hon vill komma bakom bilden av flickors lek. Astrid vill att bilderna ska gå inåt. In i väggen, in i betraktaren, inte ut. Och man får gärna känna olust eller obehag. Väldigt fina, bra de här papperna att jobba på. Det är japansk, det är sidenkokong på något sätt. Ser nästan som tyg. Bilderna handlar om någon slags inre värld på något sätt. Och just de här då, någon slags drömvärld. Och när jag då tecknar på det här pappret då, så nästan är som tyg eller siden, så blir det som att teckna på någon. Eller det kan vara någonting, tyg, kläder som man har rivit av eller någonting, att det blir, tycker jag. Och sen har jag använt mig andra japanska papper med för att kunna få den här, att de är lite skrynkliga och liksom mer att själva bilden blir väldigt skulptural också på något sätt. Att hur jag kan säga, försöka förmedla de här, det här jag försöker säga liksom med pappret på något sätt, de här skikten. Det är tredje gången jag är här nu och det är lustigt för att det blir växer, det blir bara bättre och bättre. Man ser så mycket nytt hela tiden. Det är väl liksom en positiv med konst att det liksom blir bättre och bättre, att det liksom inte det växer ju mer man tittar på det. Av en slump så hittade jag en bok av henne på Tate i London, så jag köpte, för jag tyckte, jag visste inte vem hon var, men jag tyckte bara det var så fina saker i den. Så köpte jag den och så blev jag väldigt, jag tyckte mycket om att kolla i den där boken då. Och så jag tittade på hennes grejer på nätet och sådär. Så det var så roligt att hon kom hit. För att jag hade sett något av henne förut då. Jag tycker också om det här att hon jobbar liksom, det är abstrakt. Men samtidigt så använder hon föremål som är igenkännbara som hör runt omkring oss. Så det blir ändå liksom en förankring till verkligheten på något sätt. Fast ändå så är det helt abstrakt. Det blir liksom en någon ny dimension på vardagliga saker på något sätt. Jag tycker oftast, men det är, man tänker att jag ska gå och kolla på och sen är plötsligt det slut. Eller så är det sista dagen. Då ska man försöker vi göra det liksom. Sen är det ofta en konst man kanske vill se, den kanske inte finns där man befinner sig. Det kan ju vara sådär. Man kanske ska säga att bilden kanske handlar om tid också på något sätt. Att de är liksom olika tid. Att de abstrakta bilderna är mer som en aktion. Eller går väldigt, det är en lång förberedelse, alltså mentalt. Man får ju liksom, alltså att man tänker, liksom, försöker liksom koncentrera sig allt. Och sen gör man bilden väldigt snabbt. Och det är det som händer där och nu. Medan kanske vissa bilder som kanske är mer i figurativ moment. Eller teckningar som de här. Att det är mer en längre process, och det ser man på något sätt i bilden också. Och akvarellen gjorde det, blir ju mer friare, du måste jobba snabbare, du kan inte sitta och pilla, det blir ett annat uttryck
Och det var nog det, det behöver jag nog nu. Och det var en utmaning också. Sen blir det väldigt fint också, tycker jag. Just att det är så... Man kan ju ordna i lag, det blir så skit på något sätt, tycker jag är fint. Astrid arbetar oftast i stora format och gärna på plexiglas. Med akvarellen blir formatet mindre. Akvarellmuseet tar hon sig an rum för rum. Allt är lika viktigt. Väggarna, rummen och bilderna är en helhet. Första rummet skulle vara med någon sån här, vad ska man säga? Någon slags mellanläge, någon sån här drömläge på något sätt kanske man kan säga. Någon sån flytande värld på något sätt eller någon slags det är lite paradisiskt. Att de här flickorna är liksom i någon slags samvaro och lek på något sätt. Och sen att det här rummet, mellanrummet då, den här projektionen ska vara någon slags, mer någon slags ännu, ska man säga, ett... kanske mer påskina det som är liksom mellan verklighet och fantasi på något sätt. Någon slags annat tillstånd. Och så innersta rummet är mer en upplösning av allting. Kanske mer det som är nu. Liksom, eller där man mer känner att en person har varit och gjort någonting. Mm. Jag vet inte så av form också. Formen, hur man berättar saker, hur man kan... Alltså just det som material eller jag försöker liksom... Hur man kan teckna på olika sätt, hur det blir då, vilka färger man använder, hur du lägger upp bilden. Hur du presenterar dina arbeten tycker jag är väldigt sant. Hur man genom presentation kan säga saker. Alltså helt formella saker också. Också teckning och måleri i ett historiskt perspektiv också intressant tycker jag. Att, hur jag kan göra det till, hur jag kan liksom göra det, få, göra det till mitt språk. Eller hur jag kan använda mig av de här medierna för att säga det jag vill. Att skapa stämningar och väcka känslor är viktigare än tydliga budskap. Astrid inspireras själv av just stämningar i litteratur, konst eller film. Att översätta kallar hon utställningen. En titel som får mig att tänka på Sofia Coppolas film Lost in Translation. Det finns frågor som egentligen aldrig blir uttalade i hennes filmer tycker jag. Det är det jag tycker det kanske också efter sig med egen konst. Att man blir liksom inte klok på det på något sätt. Att man behöver inte, man kanske inte riktigt behöver förstå det, men man förstår det ändå. Man får liksom en känsla i kroppen sådär. Men man kan inte riktigt sätta ord på vad det är. Och det tycker jag också hennes filmer har. Att det inte är så mycket repliker egentligen. Att det egentligen inte finns en handling sådär. Utan det är mer som fragment sådär. Men ändå så får man en känsla. Man bär det med sig sen när man kanske frågar inom sig själv kanske kommer upp och man kan liksom inte sätta ord på vad det är, men det är någonting. Jag tycker hon har gjort den här Virgin Suicide och sen Lost in Translation och sen här med Antoinette. Det är ju en teologi tror jag. Det handlar just om just den om en flicka som försöker hitta sig själv eller försöker liksom att platsa i verkligheten eller i världen eller ta en plats på något sätt. Och det är väl det som jag intresserar mig också, tycker jag. Jag gillar hennes filmer väldigt mycket. Jag liksom har något sånt behov av att uttrycka mig genom min konst på något sätt. Och det kanske också att jag mår bra när jag jobbar med det. Att det känns nödvändigt att jag... Att jag måste hålla på helt enkelt. Det känns som ett kanske ett sätt att leva på något sätt.